Ja, det kan ju gå så. Nej, men det ska nog gå bra. Ja. Nej, men nu är klockan 08:59, så jag tycker vi kör igång. Hej allihopa, vad kul att ni är här. Vi på Swedron har längtat jättemycket efter att få köra igång det här blåljuswebbinariet. Och med mig har jag givetvis Erik här som är tekniker här idag och fixar allting. Och Hugo smyger här i bakgrunden och löser de bekymren som dyker upp här med tekniken. Ja, god morgon. Hej, hej. Vi har ett ganska digert program här idag, så vi kör igång med Rickard Henningsson från polisen. Och jag tycker vi drar inte ut det här mer, utan varsågod Rickard. Ja, men tack och kul att få vara med. Jag hoppas att alla ni där ute hör mig bra. Det tror jag väl. Jag tror att det nickas lite grann från studion där borta i Göteborg. Som sagt, Rickard Henningsson heter jag. Jag är processledare på polisen och också flygchef för polisens obemannade luftfartyg, ÖS. Kontakt med mig det får ni på den e-mailadressen som ni ser i bilden. Min historia är ganska lång inom flygverksamheten. Jag har varit helikopterpilot inom polisen i drygt 24 år och sen 2 år tillbaka så tog jag över arbetet med att införa ÖS inom svensk polis. Och ett utmanande, väldigt kul jobb och vi ser stora möjligheter att jobba i det här segmentet också. Den här presentationen är ju också en chans för oss att nå ut och räcka ut en hand till samverkan och samarbete. Vi tänker oss att vi gör det här säkra samhället tillsammans och polisen är en del av ekvationen för att få ihop säkerheten för oss. Och i det här segmentet, i själva flygande världen, så är det väldigt viktigt att vi samverkar, att vi har samma standarder, att vi förstår varandra, pratar samma språk och att vi har respekt för varandras behov och roller. För sådana har vi ju allihopa. Jag tänker att under tiden jag pratar så kanske det kommer några frågor och det är väl bara att ställa dem till Anette så får ni väl helt enkelt moderera in de frågorna när det passar. Ja, och jag glömde ju säga det. Hoppa in där, Rickard, förlåt. Att har ni frågor till Rickard så skriv dem i chatten och så kommer jag och ta dem vidare till Rickard. Mycket Varsågod. bra, och då är det så att det kan inte vara så att jag kan svara på allt, men då ser vi till att det blir säkert besvarat i efterhand. Jag vet att det har gjorts så tidigare när Remi var här bland annat så hade man en liten återkoppling efter någon dag när man får chans. Det är inte säkert att jag kan svara på allt. Jag hoppas ju det såklart, men vi gör ett försök. Med det så startar jag kanske den här presentationen. Har gjort en liten ambitiös agenda. Jag tänker mig 3 delar eller 4 egentligen. Där den ena är någonting som jag tycker att man måste börja med. Det är en kort presentation över Polismyndigheten. Och såklart avgivande av kontaktinformation för er. Det är lite oklart om ni alla har bra koll på polisen. Vissa har det säkert, vissa har det inte. Därför tänker jag att vi tar några minuter och går igenom helt översiktligt. Vem är polisen? Vad gör vi? Varför gör vi det? Och var gör vi det på något sätt? Det är en kortare presentation bara. Del två, då kommer jag djupdyka lite grann i polisens verksamhet med obemannade luftfartyg. Såklart så blir det ju inte hela vägen ner så att säga i de minsta skruvmuttrarna givet tiden. Jag tänker också fokusera lite grann på där vi i blåljusmyndigheterna samverkar, den arenan där vi alla träffas. Det vill säga vid till exempel försvunna personer när vi alla måste samverka. Och där samverkar vi ju gärna och ofta med den civila delen av samhället också i form av olika typer av organisationer eller privatpersoner som hjälper oss vid eftersök. En viktig del i det här som jag sa inledningsvis, att göra vårt samhälle tryggare. Totalt sett. Jag kommer att prata en del om polisens UAS. Jag kommer också ta chansen att gå igenom några exempel på de brott som man som pilot riskerar att utsätta sig själv för vid användande av drönare. Det är ju en grannlaga uppgift att gå igenom alla. Det har jag inte för ambition att göra. Men jag tänker mig att jag går igenom de kanske vanligaste och de viktigaste. Och sen så kan vi ta en vidare diskussion om det finns mer. Och som sagt, del 4, vi har väl avsatt tid i slutet för frågor, men
det går såklart också att komma med lite löpande frågor. Så hoppas jag att den här agendan fyller sin funktion och att ni tar emot det med gott hjärta, så att säga. Okej, då börjar vi med del 1 då. Lite grann en översiktlig presentation av Polismyndigheten. Och jag tänker att som vanligt så har vi ju alla kontakter med polisen på ett eller annat sätt. Det finns statistik som säger att, den är gammal visserligen, att en medborgare i Sverige möter sin polis förutom i pass- och tillståndsfrågor skarpt ungefär 2-4 gånger per år. Och det är ju utslaget på en population då på den tiden begav sig 9 miljoner invånare. Jag vet ju av erfarenhet att en del av populationen möter ju polisen betydligt oftare än så. Men de gångerna som vi som privatpersoner träffar polisen är ju ofta, om som sagt man undantar det då vid pass och tillstånd och såna här saker. Det är ju i form av olika typer av trafikkontroller eller vid evenemang och såna här saker. Och min förhoppning är ju att oavsett var och när och hur, att det är ett bra möte som ändå kan ge något positivt även om det kan vara en allvarlig situation. Jag tänker börja väldigt ambitiöst och beskriva med några få ord det uppdrag och det mål som hela rättsväsendet där polisen ingår har. Och det är att säkerställa den enskildes rättssäkerhet och den enskildes rättstrygghet. Det är stora ord och det är ett viktigt uppdrag och vi är besjälade av att kunna genomföra det här på ett bra sätt. Nästa steg för att just säkerställa och den enskildes rättssäkerhet och rättstrygghet är ju att tillsammans med en massa andra aktörer, bland annat och även civilbefolkningen, det är att minska brottsligheten. Det är ett jätteviktigt uppdrag för polisen och att öka människors trygghet. Och de där går ju lite grann hand i hand som alla förstår. Och det här gör vi genom att lägga upp en organisation och en ambition med framgångsrik brottsbekämpning och uppklarning. Såklart har olika brott olika uppklaringsprocent. Vissa är svårare än andra, men vi gör vårt bästa och försöker med de resurser vi har och den lagstiftning som finns till buds genomföra det här på det bästa sätt vi kan. Och vi försöker också jobba mycket med stark lokal närvaro. Och det är ju en utmaning givet vårt lands långa längd. Och vi har ju ganska mycket folk koncentrerat till vissa delar av landet. Och i vissa andra delar av landet så är det lite mer gläst mellan befolkningen. Och då blir det också lite gläst med poliser. Men vi försöker landa in i en stark lokal närvaro. Och kan vi inte klara den fysiskt så kanske vi kan klara den digitalt. Och vi jobbar just nu med en stark övergång till en mer digitaliserad värld, även inom polisen givetvis. Men, och det är viktigt att säga att vi vill ju alla se en polis ibland. Och då försöker vi vara där när det behövs som bäst. Det här är chefen. Det här är vår högsta chef. Det här är rikspolischefen Anders Thornberg. Han har jobbat hos oss nu några år och han jobbar starkt vidare fram till i alla fall 2024 där hans förordnande antingen går ut eller det förlängs. Det får vi se. Det är tidigt. Han ansvarar för hela myndighetens verksamhet. Han är högsta ansvariga person för polisen. Och det kan man säga att polisen genomgick ju en ganska stor omorganisation. Det har ju inte undgått någon tror jag 2015. Och därefter har vi väl försökt att formera oss upp för att klara av den verksamhet som man från Sverige kräver av polisen att den ska klara av. Anders Thornberg, han beslutar om hela den övergripande organisationen. Han utgör den högsta ledningen. Han ser till att vi har en bra styrning. Han utför verksamhetsplanen, det finns utvecklingsplaner och han fördelar budget till polisen. Vår högsta chef helt enkelt, Anders Thornberg. Går man sen vidare ner i den själva operativa verksamheten. Och jag tänkte att jag landar in där. Jag landar in i den yttre verksamheten där man gör mest, där ni ser polisen mest. Självklart är det så att det finns en mer administrativ verksamhet också i form av utredningsverksamhet och kriminalpolisteknik och
en massa funktioner som måste finnas i en sån stor myndighet som vår. Men vi tänker att vi landar in i den operativa verksamheten. Och då är det så att efter 2015, 01.01, där den nya organisationen sjösattes, så skapade man 7 stycken polisregioner. Och det är syd, väst, öst, Stockholm, mitt, Bergslagen och region Nord. Här är, ni ser på kartan där, så ser ni den ungefärliga utsträckningen av den indelningen. I de här regionerna, totalt sett alltså, så finns det då 27 polisområden. Och då kan man säga att då går vi från ett ganska stort regionalt omfattande avgränsat område till ett lite mindre område inom regionen. Så de här 27 polisområdena, de är ju då fördelade på de här 7 regionerna. Så att ni inte missförstår, det finns alltså inte 27 polisområden i varje region, utan totalt sett 7 polisområden. Och i de här regionerna och de här 27 polisområdena så finns det då 95 lokalpolisområden. Så att då har vi gått från region till område och nu är vi nere på lokalpolisområden. Det finns också på toppen eller på botten eller vid sidan om, eller hur man vill uttrycka det, en nationell operativ avdelning. Den är just nationell och den har ett nationellt ansvar. Den jobbar i hela Sverige, i alla regioner, i alla polisområden och i alla lokalpolisområden med olika intensitet och inriktning. Men det finns en nationell operativ avdelning och den refererar man ofta till NOA. Jag ingår i NOA till exempel, i den nationella avdelningen på polisflyget. Vi har också ett nationellt forensiskt centrum. Det hette för Statens kriminaltekniska laboratorium och 2015 så övergick man även där till ett NFC, nationellt forensiskt centrum. Mer om det lite senare, de här olika delarna. Hur många är vi då inom polisen? Det är för många säger vissa, för få säger vi andra. Vi är ungefär 30 000 polisanställda idag. Och det, då innefattar det alla de här poliserna som finns på de här olika områdena som vi har pratat om. Av de 30 000, då är cirka 20 000 poliser. Och det ger en polistäthet på ungefär lite drygt 200 poliser per 100 000 invånare. Och tittar man i ett europeiskt snitt så är det relativt lågt, skulle man säga. Det europeiska snittet ligger väl någonstans på 300-350 poliser per 100 000. Men då ska man ju tänka på att det är lite fler invånare i många av våra europeiska länder. Inte alla dock, men de flesta har ju betydligt fler än 10 miljoner. Tittar man på Finland till exempel så har de ju då färre poliser givetvis. Om jag inte missminner mig så är de nog det land i Skandinavien som kanske har minst polistäthet, men också minst befolkning. Norge och Danmark har jag inte jättebra koll på, men de ligger något över Sverige, vet jag. Tittar man sen på utvecklingen framåt, då är tanken att vi ska bli, och det kanske ni har hört i media, att vi ska bli 10 000 fler polisanställda fram till 2024. Och då återkommer vi till det här 2024 som är ett bra och ett viktigt portalår för oss. Det är mycket som ska hända fram till 2024, så att man kan säga att det är ett fokusår för polisen. Men 10 000 mer polisanställda, det innebär inte 10 000 mer poliser möjligen, utan polisanställda. Och om det här sker så kliver vi upp något i det europeiska snittet. Vi riskerar dock att ligga något lågt fortfarande och det får ju konsekvenser såklart, men med gemensamma krafter så tror jag att det där ska funka ändå. Hur fungerar det här sen i verkligheten? När vi då pratar om de här regionerna så har de ju det här helhetsansvaret. I en region, Nord, Mitt, Bergslagen, Stockholm, Öst, Väst eller Syd, så har de ett helhetsansvar för hela polisverksamheten inom hela det geografiska området. De jobbar oförtrutet med sin organisation. De organiserar och styr polisarbetet i hela regionen, det sa vi. Och de ansvarar för vissa regionalt övergripande funktioner som krisberedskap, insatsförmåga. De har en ledningscentral och de har också ett kontaktcenter där man kan ringa 114 14 så kommer man dit.
Går vi ner då från regionen till polisområdet så är den också, kan man säga, lite övergripande i vissa delar. Det finns ju några polisområden i varje region och de leder och samordnar, följer upp och analyserar hela den operativa verksamheten i området. De leder hela den yttre verksamheten och där genomförs inledande utredningsåtgärder. Och här finns också oftast förundersökningsledningen i det polisområdet. Och några exempel på vad de gör, det kan vara avancerade utredningar, familjevålds, hatbrott och så vidare, där man behöver särskild kompetens som kanske inte finns på lokal nivå, utan där försöker man kraftsamla och såklart samordning av planering. Vidare ett steg, och det är väl här som vi alla egentligen träffar på polisen. Det här är ju basen för hela vår verksamhet. Det är här vi möts, det är här vi ses och syns, och det är här vi agerar väldigt nära medborgarna. Korta, snabba beslutsvägar. Vi vill att det ska skapa förutsättningar för en välfungerande lokal polisverksamhet. Och målet är att mer än hälften av hela regionens verksamhet ska bedrivas där. Det är ganska mycket. Det är som sagt här du oftast möter polisen. Du möter oss på stan, på gator och torg, i luften i det här fallet. På olika evenemang, på olika på brottsplatser, i hemmen om det behövs och på polisstationer om det behövs. Ungefär där hamnar det. Några andra exempel som vi jobbar med lokalt, det är ingripande verksamhet, utredningsverksamhet, brottslighet i allmänhet, trafiksäkerhet, trafikkontroller, olika typer av trygghetsskapande, UAS-verksamhet kommer ni också möta här och mycket, mycket, mycket mer. Ursäkta, Rickard, jag har en fråga från en lyssnare här. Varför är det så stor andel av polisanställda som inte är poliser? Det kanske är svårt att svara på, men har du någon teori? Ja, alltså 20 000 poliser, 10 000 anställda, eller 30 000 anställda, det ger ju 10 000 då som inte är rena poliser. Och det har ju med att göra med polisens organisation. Det finns ju säkert många förklaringar. En är ju att på vissa funktioner så kanske det hade varit kontraproduktivt att ha poliser. Jag tänker på administrativt arbete, jag tänker på HR, vi har ju ett stort antal jurister, anställda, andra specialverksamheter som allt från lokalvård till som jag säger, högspecialiserade civila kompetenser i olika särskilda områden. Så att det finns en viss civil överbyggnad, det är nog ofrånkomligt. Sen kan man ju alltid diskutera om det är mycket eller lite, om det är många eller få poliser i det yttre arbetet. Jag tror att riksdag och regering har varit tydliga och sagt att de tycker att det är för lite folk på polisen, för lite personer. Det är för lite poliser och det är för lite polisanställda, och därför har man ju då gett oss möjligheten att anställa 10 000 till. Huruvida det blir 10 000 poliser eller 10 000 polisanställda, det återstår väl att säga. Så jag har inget bättre svar faktiskt. Mm. Då blir jag lite nyfiken, det kanske kommer sen, men hur många är det som är drönarpiloter inom polisen? Ja, det kommer sen, men jag kan ju ta en liten spoiler alert och säga att vi närmar oss 1% av de polisanställda. Så att då kan den som räknar ut snabbt säga att vi börjar närma oss 300 piloter inom verksamheten. Spännande. Ja, en liten kontrollfråga här också. Din video är avstängd. Är det med avsikt under presentationen nu? Eller är det... Nej, det är ju inte någon avsikt med det. Det är bara det. Det är bara, för då kan du klicka igång den där. Ja, ska jag säga. Är det någon som vill se mig alltså, menar du? Ska jag säga. Ja. Där då. Så. Wow. Nu, snyggt. Så jag till och med mig själv då. Perfekt. Ja. Då ska jag inte störa dig mer här. Nej, nu kör vi. Okej. Okay. Du håller reda på min tid här, för jag pratar ju bara på som sagt. Så att det... Jag håller reda på dig. Ja, det är bra. En bra fråga. Jag läser inte har några uttömmande svar. Jag skulle haft Anders Thornberg bredvid mig, så kanske han kunde gå i polemik. Men det var inte möjligt tydligen, så att jag försöker själv då. Och med det liksom så tänker jag att vi ska gå vidare till den nationella operativa avdelningen NOA. Som jag sa så finns det 7 regioner och sen finns det en övergripande nationell avdelning NOA som har ett nationellt ansvar.
Man kan och man gör, man inriktar och leder polisverksamheten både nationellt och internationellt vid vissa tillfällen. Man stödjer starkt polisregionerna med någonting som vi kallar för stärkt förmåga, det vill säga en förmåga som kanske inte kan finnas ute i varje region men som man kan kraftsamla. Det kan vara polishelikoptrar och det kan vara nationella insatsstyrkan och så vidare. Det finns ju ett begränsat antal och de leds gärna och ofta nationellt. Man bedriver en viss egeninitierad operativ verksamhet mot den svåraste kriminaliteten oftast. Man beslutar om insatser och resursförstärkningar. Det innebär att tack vare att vi blev nationella så kan ju NOA då besluta om att flytta vilken polis som helst, var som helst i landet utan egentligen några större åthävor. Det är klart att vi jobbar med frivillighet mycket, men man anmäler sig till vissa pooler för att kunna genomföra de här insatserna. Men man kan flytta folk helt enkelt. Och det görs. Den särskilda polistaktiken är ett sådant exempel där man flyttar hela avdelningar. Många hundra poliser kan ju förstärka en annan region i vissa typer av brott som inträffar. Man ansvarar för satsningen mot grov organiserad brottslighet. Och man leder och styr utvecklingen av polisiära metoder och utrustning. Och ett exempel är just det som polisen har börjat nu med obemannade luftfarkoster och UAS-verksamhet. Den ramställs, kan man säga, nationellt. Det finns ett nationellt snitt, en processledning och en ramhållning i tillstånd och flygsäkerhetsfrågor som läggs nationellt. Och sen så lägger man ut verksamheten regionalt. Så att de piloter ni möter är till 99% säkerhet alltid lokala poliser i den region som de jobbar i. Och som jag sa innan, exempel på några operativa delar som finns på NOA är ju polisflyget, nationella insatsstyrkan och sen 2015 också nationella bombskyddet som i den gamla organisationen var en länsresurs men nu är en nationell resurs. Så de finns överallt men styrs nationellt. Och vi vet ju alla att de har en hel del att göra faktiskt. Den sista delen som jag tänkte gå igenom i polisens operativa del är ju kanske inte operativ så tillvida man tänker sig, men det är ju NFC. Jag tror att det är en viktig spelare i polisens uppklarningsfilosofi. Vi har ju ett nationellt forensiskt centrum, det heter ju Statens kriminaltekniska laboratorium. Det ligger fortfarande kvar i Linköping och huvudkontoret. Och där är ju hela vår forensiska undersökningsdel. Det är ju där man spårsäkrar och man kan jobba med olika typer av bevisning. De är en avdelning i polismyndigheten. De leder och utvecklar NFC forensiskt arbete. De jobbar inom kriminalteknik, spår, kemiteknik samt droganalys. Och de finns på 12 ställen i landet. Från Umeå till Malmö. Och det största laboratoriet och avdelningskansliet finns alltså då i Linköping. Och den avslutningsbilden för det här blocket är ju då lite kontaktinformation. Och det finns många krisnummer, det finns många sätt att få information och jag ska visa tre. Det kanske räcker. Det finns en webbadress där man kan gå in och då kommer man till polisens hemsida och därifrån kan man ju såklart klicka sig vidare för mer allmän information. Där finns bland annat allt det jag har sagt kan säkert hittas på den sidan. Den är väl värd att titta på ibland. Det finns även aktuella händelser och händer det någonting på stan så kan man oftast hitta information om vad som har hänt härifrån. Nästa nummer är ju ett viktigt nummer, det är 114 14, det är ju polisens växeltelefonnummer och hit kan man ringa dygnet runt, året om och företrädesvis då vid icke-akut karaktär om du har en fråga. Det kan vara allt från en passfråga till någon fråga om något tillståndsärende eller en ren allmän fråga om du behöver stöd ifrån polisen och då kan du ringa det här numret. Och det andra, det är ju ganska självklart, 112-nummer, du kommer till SOS Alarm, begär polisen. Och sen så kommer du att hamna på en regionledningscentral i den region du ringer ifrån helt enkelt.
Och det ska ju inte missbrukas. Här tycker vi att man ska vara noggrann. Tycker du att du har ett behov av akut hjälp, då tycker vi att du ska ringa 112. Om du däremot inte behöver det akut just nu, utifrån ett objektivt sätt att säga det, så ring 114 14. Det är väl min uppmaning. Jag tänkte stanna där faktiskt vid den lilla korta beskrivningen på polisens övergripande organisation. Det är väl ingenting vi behöver djupdyka mer i kanske. Vi har fått en smakbit här nu i varje fall. Jag har fått en smakbit. Och sen har vi fått lite frågor i chatten, men det är mera specifika drönarrelaterade. Mm. Så jag tror vi sparar dem lite grann tills du kommer in mera på den biten. Mm. Men vi har en fråga från Fredrik här som undrar hur många det är som deltar här nu på det här webbinariet. Och vi har ju två stycken, dels via Zoom och dels via Facebook. Och ungefär, vad ska vi säga Erik, det är väl runt 200 personer som kikar på dig här nu, Rickard. Mm. Trevligt. En dag på jobbet. Vi får se om det droppar in fler folk vart efter tiden går här. Ja. Morgontrötta kanske vissa och så. Det är fortfarande tidigt. Och det spelas väl in också, så det går väl att ta del av det här i efterhand om man skulle behöva det. Så att säga. Precis, så det här kan man kika på hur många gånger som helst sen i efterhand. Ja, ja, varsågod och fortsätt. Tack, men spännande. Ja, nej, jag hade kanske inte förväntat mig någon tittarstorm i den här första delen. Men jag tycker ändå att den är en viktig inramning när vi går vidare. För att allt polisen gör har ju ett syfte. Och det syftet kan vara bra att veta. Och det är ju egentligen att skapa trygghet. Skydda, hjälpa, ställa till rätta. Och det är ju i den andan och den ambitionen som vi jobbar med de verktyg som vi använder. Allt från lagstiftning till personalresursen till de arbetsverktyg och de metoder vi använder, så försöker vi liksom hålla oss till den här övergripande ambitionen. Och det leder mig då in på det som vi egentligen kanske är intresserade av att prata om i det här webbinariet. Och det är lite grann om de obemannade luftfartygen i polisen. Som jag sa inledningsvis så är jag ju då både processledare, vilket innebär att jag har ansvar för att införa de här luftfartygen i svensk polis. Det går genom mig och min organisation på nationell nivå, så ska vi skapa förutsättningar för att polisen på regional och lokal nivå kan utföra verksamhet med UAS. Och de här bilderna som kommer nu är ju en ganska, det blir ju en ganska bred överblick över helheten, men det finns ju som sagt möjligheter att ställa frågor. Så att passa på att göra det. När det gäller den andra delen, man tar processledarskapet som en del, man tar flygchefskapet, så ingår den ju i vår flygsäkerhetsorganisation. Och som ni kommer se snart, så har vi ju valt att inom ramen för de särskilda villkoren som för stadsluft som polisen opererar under, så har vi valt en ganska hög ambitionsnivå. Den som är lite initierad vet att det finns något som heter LUC eller LUC, eller kommer att finnas här från den första. Och vi har en annan grannflygverksamhet med våra helikoptrar som vi krokar arm i det här. Och vår ambition, det är ju egentligen att omfamna hela det här LUC och bli ett likadant, fast inom ramen för särskilda villkor. Så vi har egentligen mannat upp och organiserat oss som ett flygbolag i likhet med vår helikopterfunktion. Så att man kan säga att vår högsta chef, vår AM, vår accountable manager, han har två flygverksamheter. Och den ena är helikopter, den andra är UAS. De är likartat organiserade i grunden, och sen är de såklart lite olika personellt riggade. Vi kommer säkert in på det. På den här sliden så ser man ju en av våra maskiner, en helt vanlig DJI Mavic 2 Enterprise. Nej, det ser inte vi. Ser ni inte den? Jaha, okej. Lite grann i hörnet där. Ja, det är den. Ja, okej. Okay. Jag trodde det skulle vara en större bild. Så nej, men den är liten. Den är jätteliten. Jag blev lite orolig här. Ja, nej, jag kommer visa mer bilder sen. Ja, det är bra. Jag är med dig. Och det är bara ett exempel på hur de kan se ut. Jag tänker faktiskt drifta mig till att gå in på den här bilden. Och den här bilden är ju vårt insignia inom den nationella delen. Det här är ett utbildningstecken för all
all utbildad UAS-personal inom polisen, där vi har vår UAS i mitten, vi har den nationella kransen och vi har de fyra förmågorna, eller de fyra svärden som man kan säga. Det är ju här vi vill titta på våra kompetenser. Vi har ett antal värdeord, här säkerhet, och där menar vi att inom säkerhetsdelen så vill vi trycka på vår flygorganisation, vi vill trycka på vårt skapande av en flygoperativ manual och vi vill trycka på att vi jobbar med våra särskilda tillstånd och vår koppling till Transportstyrelsens kravställning. Där lägger vi hela vårt fokus på säkerhet. Nästa ledord som vi har när vi jobbar är omdöme, och här kan man säga att vi lägger alla våra krav, all vår lagstiftning och all vår personalkompetens ligger i det här omdömet. Det vill säga vi, de personer som jobbar hos oss, som de personer som är uttagna som piloter, är ju just uttagna för att de har en särskild kvalitet, som vi säger. De måste ha ett högt omdöme. Man jobbar med potentiellt farliga maskiner upp i luften. Man måste veta vad man gör. Och vi ställer höga krav på dem i sin utbildning. De måste också kunna lagstiftningen, både flyglagstiftning och polislagstiftning. Så att här lägger vi mycket på vårt personaluttag. Den tredje delen ligger i färdighetskonceptet. Och här menar vi att vi jackar in med den nationella pilotutbildningen som vi har skapat inom ramen för de särskilda villkoren. Vi har vårt uppföljningssystem som både har att göra med hur vi redovisar varje flygning och hur vi hanterar avvikelser som sker i verksamheten. Och vi har också den periodiska flygträningen som vi har kravställt via vår operativa manual. Så varje pilot vet exakt vad han måste göra, han eller hon måste göra, för att få bibehålla sin behörighet inom de särskilda villkoren för polisen. Och det vet också Transportstyrelsen, så att vi känner att vi har en bra harmoni. Allt givet då, så kan man säga att vår förmåga bygger på att vi kan och vi använder polisens hela samlade förmåga för att få en bra luftverksamhet. Det är ju inte bara de flygande delarna, utan det hänger ihop med markpersonal också. Så vi försöker utbilda varandra hela tiden, och det bygger också på ett högt engagemang och en hög professionalism som jag hoppas att ni där ute kommer att redan har märkt, och jag hoppas att ni kommer märka det ännu mer framgent. Så det var vår lilla ledbild i det här då. Tittar man vidare så kommer jag visa en liten tidslinjal här då, och det ni ser på bilden är ju en matris 210. Och det är ju ingen slump, vi jobbar ju idag i stort sett uteslutande med DJI-produkter av rent naturliga skäl just nu då, för mycket effekt för en rimlig peng. Och eftersom vi har ett ansvar att hushålla med allmänhetens skattemedel, så tittar vi ju på det som vi för stunden tycker är tillräckligt bra för att få en väldigt god effekt i de ambitioner som vi har. Och då landar vi i de här maskinerna just nu. Framtiden vet vi inte hur det ser ut, men det kan ju bli både andra eller samma. Det vet vi inte. Annette? Får jag flika in där? Vi får en hel del frågor i chatten här om hur maskinparken ser ut egentligen. Mm. Hur många drönare och vilka modeller, och är det bara DJI? Ja, det är jättebra fråga. Och jag tänkte så här att om vi klustrar ihop dem, så kommer jag säkert att besvara det om en stund. Och sen, om jag missar någon så är det bara att återkomma, så att säga. Ja. Men jag har nog svar på de frågorna i den här presentationen, skulle jag tro. Toppen. Jag ska inte förekomma min egen PowerPoint, men så här ser det ut. Man kan säga så här att polisens utveckling mot ett UAS-system är ju ganska långt. Vi har hållit på med det här sedan 2012-2013. Och egentligen så kan man säga att vi har sett det här i olika faser. Vi har haft förstudier och projekt där vi tittat på teknik, säkerhet och effekt. Och det gör ju alla som ska införa säkert på ett likartat sätt. Därefter så har vi i nästa fasen som vi har gått igenom då, den kom ju egentligen slutet 2017, början 2018, där man tog ett beslut om att det här ska införas. Och man anställde en processledare, vi skapade också en organisation med en flygchef och och där tillkommande funktioner egentligen som vi ska gå igenom senare. Sedan början på 2018 då kan man säga att då har vi gått in i fas 3.
Och den fasen bygger egentligen organisationer. Det är väl kanske där som man vill rikta sig särskilt till de blåljusmyndigheter som avser att börja flyga. Att kanske börja någonstans. Ett tips på vägen är ju att börja med sin organisation. Det vill säga, organisera sig runt om ambitioner och målsättningar. Vad vill man med sin verksamhet? Och sen rigga det därifrån. Tappar man det jobbet i den här stunden så har man ett jobb att göra efterhand. Det vill säga att man bör titta på vilken flygorganisation man måste ha utifrån tillstånden och vad man vill ha helt enkelt. Och sen så får man titta på, i vårt fall, tittar vi på vad gagnar polisverksamheten. Och nu då är vi ju inne i den etableringsfasen när vi tittar mycket på förmågor och på de metoder som vi nu ska använda. Så det är egentligen här vi är. Som sagt, bara en snabb bild på hur utvecklingen av polisen har skett. Så att effekten av den här bilden är ju egentligen att vi finns där. Vi har hela tiden funnits där. Vi är inte alltid jättetalföra när vi tittar. Men till slut så lyfter vi bladet från munnen och så berättar vi så mycket vi kan om oss. Utan att kanske avslöja allt i detalj. Några termer som vi använder oss av. Den här känner ni igen. Obemannat luftfartyg. Ett luftfartyg som kan flyga av sig själv eller fjärrstyras av en förare på annan plats. Det finns ju en uppsjö av olika termer som man kan använda. Och vi har landat i, kan man säga, fyra termer som vi använder oss av inom polisen. Dels är det här med RPAS, Remotely Piloted Aircraft System. Och det menar vi i vår tolkning är en övergripande term för alla typer av fjärrstyrda luftfartssystem som vi använder. Sen bryter vi ner det till UAS. Och då finns det egentligen två betydelser. En gammal som heter Unmanned Aerial System och en lite nyare som heter Aircraft System. Och vi menar att det kanske inte har så stor betydelse om vi säger det ena eller det andra. Det är ju ett UAS. Man kan väl ur ett kanske lite mer filosofiskt synsätt säga att om man pratar om aerial så pratar vi kanske också om luftballonger. Men det gör man inte med aircraft som kanske då har en framdrivning. Så det kanske finns en akademisk skillnad. Polisen har tre typer av UAS, eller egentligen två. Vi har tre inom som vi tittar på, men vi har två som vi har aktiverat. Jag kommer in på det sen också. Sen använder vi oss av UAV, Unmanned Aircraft Vehicle, som då är den enskilda avkosten. Eller i det här fallet då kanske vilken modell, för det finns ju ett antal modeller. Och sen har vi det här älskade uttrycket drönare som vi använder för alla andra. Det vill säga, vi använder det som ett övrigt obemannat eller oidentifierat luftfartyg i luftrummet. Det vill säga, det kan misstänkas vara någon form av brottslig aktivitet. Och därför lägger vi fokus på drönarna. Det innebär att i en operation som vi har så vet vi skillnaden på en UAV och en drönare. Och behöver vi titta och välja så tittar vi på drönaren, inte på UAV:n. UAV:n är ju känd. Det är ju antingen vår eller räddningstjänsten, kanske kustbevakningens eller någon annan myndighet som vi har kontroll på. Så att när man går upp från okänd eller övrig till känd och särskild, då blir man en UAV i polisens värld. Det här ska vi inte stanna vid, men jag vill bara visa den. Återigen, vår ambition, det är ju att upprätthålla allmän ordning och säkerhet samt i övrigt tillförsäkra allmänheten skydd och annan hjälp. Och det står i polislagen. Och det gör vi genom en behovsanpassad, en flygsäker och en ändamålsenlig ÖS-förmåga då, med verksamhet och tillgänglighet i hela landet. Det är alltså ingen exklusivt införande till en särskild del av polisen, utan UAS kommer ni att hitta i hela polismyndigheten i alla delar där ni kan tänkas att vi finns och opererar ute. Syftena är ju att rädda liv. Det är ju ett ganska uppenbart skäl att använda UAS, och det är också ett av våra prioriterade samverkansområden. Och här jobbar vi väldigt nära räddningstjänsterna, väldigt nära MSB. Vi jobbar med andra myndigheter, vi jobbar med andra organisationer och vi jobbar med enskilda individer som har förmåga att kunna hjälpa oss att rädda liv. Självklart så vill vi höja polisens ingripande förmåga. Vi vill bli bättre på att hjälpa. Vi vill också bli bättre på att utreda och lagföra. Och här kommer kopplingen till NFC. Det vill säga, när vi gör brottsplatsundersökningar så har vi nu
Förutom att bara kunna använda polishelikoptern som en kamera i luften, så har vi helt enkelt också en möjlighet att kvantifiera den förmågan ut i regionerna till varje utredare och tekniker, som gör att man kan få bättre brottsplatsbilder, man kan ha 3D-bilder och man kan filma på ett annat sätt. Det är mer tillgängligt, det blir bättre rättssäkerhet och ett säkrare samhälle. Självklart så använder vi det här för att minska risker. Alla vet att polisuppdraget ibland är medför risker, och kan vi använda ett eye in the sky så gör vi det för att minska våra risker. Vi använder också det här när vi gör till exempel ingripande vid farliga situationer i särskilt utsatta områden till exempel. Eller vid större evenemang där det kan vara svårt att överblicka från marken. Och sist men inte minst så vill vi också höja vår förmåga att leda. Det vi ser kan vi agera mot, det vi inte ser får vi gissa. Och gissa är alltid sämre än att veta. Så att vi använder kameran för att leda. Ungefär så. Det här är en konstig bild, det förstår jag. Men den kanske mer säger min förmåga till att bygga PowerPoints än vad den säger till att vad det egentligen är. Det jag vill visa med den här bilden, det är det vi har byggt. Det flygsystem vi har byggt. Det polisens obemannade luftfartygssystem skulle kunna utläsas LUC om det hade varit på den civila sidan. Nu jobbar vi ju med särskilda villkor. Det vill säga flygoperativa och underhållstekniska villkor för polismyndighetens verksamhet med obemannade luftfartyg, som det formellt heter. Och där är det ju faktiskt så att Transportstyrelsen kravställer vår organisation en flygsäkerhetsaspekt. Det gör man genom de här särskilda villkoren. I vår värld så har vi en accountable manager för det, en AM. Och i Transportstyrelsens värld när det gäller obemannade luftfartyg så har man ju titulerat det som operatör kopplat mot ÖS. Så att operatör hos oss är detsamma som AM. Och då tittar vi, kan man säga, att då kan vi titta lite framåt också. Det här funkar ju även efter den första i första 2021. Det som sen finns i vårt flygbolag, det är en flygchef, en operations manager. Och han äger den flygoperativa manualen. Det är den som det är hans instrument för att styra hur vi flyger, alltså vilka regler som vi har ute i verksamheten. Till sin hjälp så finns det en kvalitetschef, en teknisk chef och en utbildningschef som tar hand om de olika delarna av flygbolaget som behöver hanteras. Vi lägger på en safety manager som sysslar med avvikelsehantering, det vill säga säkerhetsutredningar, så att vi kan återföra viktiga erfarenheter av avvikelser som händer. Vi har en security manager, en säkerhetsskyddsansvarig, som tittar på att vi kan skydda oss helt enkelt. Hur laddar vi batterier? Hur gör vi inomhus? Hur har vi lagt upp det med material som inte är okej att använda längre? Och så vidare och så vidare. Och till slut, sist men inte minst, så jobbar vi i ett SMS, det vill säga Safety Management System, som Safety Managern har ansvar för. Och det sker i ett Safety Board. Så ganska, ganska ambitiös och ganska, ganska reglerad nationell verksamhet för att garantera vårt särskilda tillstånd, våra särskilda villkor från Transportstyrelsen. Och vi menar på att detta är nödvändigt för den här myndigheten att jobba i det sättet. När detta fungerar, och det gör det, då har vi flygverksamhet. Då kan vi gå ut i den blå verksamheten och låta regionerna, polisområdena, lokalpolisområdena flyga de system som vi har godkänt. Och de tar beslut om användanden, de tar beslut om olika typer av lagstiftningsdelar kopplat mot kamerabevakning. De ser till att man följer och sköter sig i luftrummet. Och man säkerställer också den här viktiga delen av lagring och GDPR-funktionen. Det vill säga, när vi filmar så ska det finnas regler för hur vi hanterar filmat material, hur länge vi lagrar, vem som får hämta och hur vi säkerställer att du kan få reda på det och så vidare och så vidare. Detta är den totala bilden. Mm. Jag kan jag flika in med en fråga där. Från Torsten. Han undrar hur ser polisen på det nya regelverket som kommer och vilka utmaningar blir det för er? Det är en jättestor fråga, men... Mm.
Ja, men absolut. Alltså, om man tittar på polisens uppdrag, om man tittar på att vi står ju för en viss form av, eller ganska allvarlig form av kontroll. Vi jobbar ju med att, alltså polisen kan man ju säga är ju i grunden återställande. Man har valt, samhället har valt en modell, och sen när man får olika typer av avvikelse eller anomali eller sådana här saker i den här kroppen som vi alla har gemensamt bestämt, då är ju polisen en av dem som ska återställa lugnet, om man säger så. Så vi tycker ju om regleringar. Vi tycker ju om när man kan förutse vad som ska hända. Så att i allt väsentligt så är vi ju väldigt positiva till en viss form av reglering. Vi förstår ju att det kan finnas människor där ute som vill ha det helt fritt. Men det är ju inte riktigt det samhället som vi ser att vi lever. Och flygverksamheten är ju inget undantag från övrig reglerad verksamhet. Utan tvärtom skulle jag säga. Så är det väldigt viktigt, eftersom de flesta som flyger jobbar ju inte i flygverksamheten normalt sett. Alltså måste man ju på något sätt garantera en viss miniminivå av kunskap och förståelse för den delen av flygverksamheten som faktiskt jobbar i det. Och vad ett misstag kan medföra för skador. Det är ju inte så att de här 250 till 9 kilorna eller vad det nu är som man flyger omkring med är helt ofarliga för tredje person. Det är bara att googla upp och titta på olika typer av olyckor och sånt som händer. Så vi tycker nog att den nya organisationen i allt väsentligt är positiv sett ur ett polisiärt sammanhang. Vad det får för effekt för polisen, så kan man säga, jobbar vi med särskilda villkor som utgångspunkt, så får kanske inte den nya lagen eller regleringen omedelbart i någon effekt på vårt sätt att jobba, sett ur det här som jag har presenterat med vårt flygbolag. Vi jobbar ju som sagt på särskilda villkor, och på det sättet så behöver vi inte riktigt jobba in oss i hela den civila delen. Däremot så följer vi ju och använder oss av de civila delarna i vår verksamhet, så att det får en omedelbar effekt så tillvida att vi utbildar annorlunda. Det kommer jag gå igenom. Tittar man sen på polisens roll i samhället, så får ju det här en effekt direkt, eftersom det finns ju en risk att man kommer att hitta fler brott. Så inför man en regel eller en lag, så ska ju den då åtföljas av någon som kontrollerar. Och är det någon som blir kontrollerad och man har gjort fel enligt lagen, så blir man ju rapporterad. Så blir det en rättsprocess av det hela. Så där kommer vi nog att se en ökad aktivitet från polisens sida. Det tror jag. Jag vet inte om det var helt svar på frågan, men i allt sammantaget positivt. Vi välkomnar den, vi tycker den är bra, allt givet. Vi förstår problematiken och vi ser framför oss en ökad arbetsinsats kopplat mot ny lagstiftning, som alltid, skulle jag vilja säga. Mm. Tack! Ja. Går vi sen vidare, jag ska faktiskt fördjupa mig lite grann i hur vi funderar runt om de här särskilda villkoren och vår flygverksamhet. För att det kan ha sin vikt när man nu läser in sig på de civila behörigheterna, så kommer det ju säkert en massa funderingar på hur en flygverksamhet kan vara uppbyggd kopplat mot det då. Och jag har valt att använda vår utbildning som vi har skapat för att visa på hur vi omfamnar de särskilda villkoren och våra effektmål. Och den är inte helt täckande, men den ger i alla fall en viss bild. Nu pratar vi lite framåt. Vi pratar om några veckor, så är det ett nytt år. Och då gäller lite andra civila regler, det vet ni alla. Då är det EU-förordningen 2019-947 som är gällande. Och då har man också beslutat att för att få flyga civilt så ska man genomgå behörighetsutbildning i open class. Eller så går man vidare och skapar sig tillstånd i specific eller certified. Men vi väljer att stanna här. De allra flesta kommer att jobba i open class i någon form. Så att från och med den första så kan man säga att ett förkunskapskrav som vi ställer på våra blivande piloter är ju att de har genomgått en behörighetsutbildning på Transportstyrelsen. Och då har vi valt att de ska genomgå A2-utbildningen. För den ger oss mest, skulle jag vilja säga, utifrån som vi ser på det hela. Så att alla poliser på sikt, alla som flyger i alla fall,
kommer att ha genomgått i alla fall den här utbildningen. Det kan finnas de som också har gått vidare. Men i alla fall så har alla polispiloter genomgått den här. Och de som inte har genomgått den, de som har gått så här, vår gamla utbildning, kommer få 6 månader på sig att genomföra den här förkunskapstesten. Så att fram till sommar så kommer alla poliser att ha civilbehörighet som fjärrpilot. Har man det, då kan man söka till, och är polisanställd ska jag kanske tillägga, så det är inte någon missförstånd. Då har man möjlighet att söka till UAS-verksamheten för polisen. Och då träder man ju in i vår flygoperativa manual. Och den ger ju liksom en progression uppåt i vår hierarki. Det vill säga, man blir anställd, eller man är anställd som polis. Eller man är polisanställd, man har sin förkunskap genom TSA2. Man ansöker om att få en ställning som fjärrpilot inom polisen och då träder man in i den operativa manualens regelverk som då ligger till grund för det särskilda villkoret, kan man säga. Den beskriver hela vår verksamhet, hur vi säkerhetsbevisar vår verksamhet, kan man säga. Då får jag flika in här, Rickard. Ja. Jag har fått en fråga från Mikael här. Han undrar om polisen har möjlighet att ta hjälp av privatpersoner eller företag vid olika insatser. Och om det är möjligt, hur går man i så fall tillväga för att erbjuda sin hjälp på lokal nivå? Just det. Ja, men det tycker jag också är en bra fråga. Och jag tänker att jag kommer in på den också faktiskt. Jag tänker att jag väntar lite på svara den tills jag har gått igenom den här bilden. Sen ska jag ta den. Är det okej? Okay? Absolut. Ja. Jag har inte glömt den. Jag noterar den. Bra. Vi har vår form. Vi har våra särskilda villkor. Och här ser ni liksom, inom den här ramen så bygger vi vår utbildning. Och när vi utbildar så utbildar vi i 3 delar. Vi utbildar i en grundförmåga som innebär vision, line of sight, dag och natt. Vid behov kan man sen gå vidare och gå en utökad utbildning som garanterar att vi också kan flyga beyond vision, line of sight under vissa villkor. Och den sista delen i vår hierarki, det är flyginstruktörerna som får en speciell utbildning för att kunna då utbilda de andra helt enkelt. Allt detta ska ge våra kapacitet att flyga våra olika typer. De ger oss också våra effektmål. Och här ser ni också exempel på det antalet flygningar och de antal timmar vi har varit i luften under 2020. Det är cirka, för att året är ju inte slut, så det pågår ju fortfarande. Så ni ser att omfattningen av polisens verksamhet är ju ganska, ganska stor, kopplat mot kanske vad en enskild pilot som bara har det här privat uträttar. Men vi är ju ganska många, som sagt. Vi rör oss uppåt en 300 stycken som flyger åt oss inom polisen. Detta är ju själva polisen då. En förutsättning för att kunna agera i polisuppdragen. När det gäller civil medverkan, om vi kan kalla det det, folk som jobbar då i, vi kan ta efter de första som jobbar eller som har det här som hobby eller som har det som kan ha det som arbetsredskap också givetvis. Men jobbar, har sin fjärrpilotlicens, har sin operatörsbehörighet och sin kopplade maskin, godkända maskin i de här licensdelarna klar för sig. Då kan man såklart hjälpa polisen. Och det område egentligen som polisen tar hjälp regelmässigt är just eftersök av försvunnen person. Och det var ju också ett av våra prioriterade samverkansdelar på något sätt. Det är givet, säger jag, att man kan säga så här, att efter den första, då kan man ju erbjuda vid ett eftersök till exempel, där det finns en polisiär räddningsledare, så kan man ju erbjuda sina tjänster för att kunna flyga i det här uppdraget för polisen då. Räddningsledaren, han kommer ju såklart att titta då på dig som person, att du har rätt behörighet, det vill säga att du har tillstånd att flyga överhuvudtaget. Har du gått fjärrpilotutbildning, kan du visa ditt behörighetsbevis? Har du en operatörsnummer och är din maskin kopplad till det numret? Det kommer vi att titta på. Och vi kommer också kravställa att ska man flyga i ett polisiärt uppdrag, då ska man ha sin ansvarsförsäkring. Alltså, det är inte rimligt att tro att man kan flyga för polisen och sen råkar man utföra en olycka som skadar personer och sen så är det polisen som ska stå för den ekonomiska ersättningen. Utan vi kommer att kravställa en ansvarsförsäkring för att få jobba
Sen kan den vara individuell eller institutionell, det vill säga man kan ju jobba i organisationer också som garanterar detta. Men vi kommer att kräva minst den här behörighetsutbildningen i Open Class. Men ska, hur funkar det där då rent praktiskt då om man uppfyller de kraven ni har på fjärrpiloten? Mm. Ja. Ska man anmäla sig till något register som ni har eller hur ska man veta när ni behöver hjälp externt utifrån? Det är ju en sån prize award-fråga. Det har vi inte löst ut kan jag väl säga rakt ut. Man helt enkelt, är man med i organisationer, civila organisationer som hjälper till vid olika typer av eftersök, då har man ju ett system för att veta när man är efterfrågad. Då är man helt ovetande om det, om man inte är kopplad till en organisation, då är det ju att gå in på polisen.se eller lyssna på radio och tv och sådär. Nej, vi har inte något samlat register än så länge. Det här är ju som sagt en ny entitet som vi nu börjar hantera på något sätt. Så att jag har inget jättebra svar på exakt hur man ska få reda på det. Men enklast är ju att ringa till polisen när de erbjuder sina tjänster. Så blir man antagligen kopplad till rätt person. Mm. Tack. Det är det enklaste sättet att göra det utifrån det som är givet. Jag fortsätter. Det här är bara en snabb bild. Så här ser det ut. Ni har sett den förut fast i en annan del. Vi finns i princip överallt inom polisens kärnverksamhet och i vissa andra enheter. Målet för 2024 det är alltså att vi ska vara 1% av polisanställda. Och idag så ligger vi på ungefär den procenten. Vi ligger där någonstans idag. Ungefär 300 aktiva piloter är vi. Jag fick en fråga om vilka system vi flyger. Och vad som jag sa innan, cost-benefit, det gäller att börja någonstans. Vi har gjort en analys och vi har gått ut med en offentlig upphandling och där ställde vi våra tekniska krav. Och de som vann vet vi alla, det var Swedron som vann den upphandlingen och därför så har vi nu ett ramavtal med Swedron som vi handlar våra maskiner utifrån. Den upphandlingen sa också att vi har i princip ett antal maskiner som polisen har valt. Den ena maskinen vi har valt är Mavic 2E Enterprise. Och den har vi lagt i vår typ 1-kategori. Det är vår polisens typ 1. De väger mellan 0 och 5 kilo. Där ligger vår typ. Det innebär att det kan ju finnas andra maskiner i den här typen som väger under 5 kilo som polisen skulle kunna använda. Men det vi har upphandlat och det som är vår bulk är Mavic 2 Enterprise kan man säga. Det ger oss en rimlig förutsättning för att kunna uträtta normalgraden av uppdrag inom svensk polis. Vi kan observera, lägesfölja och vi kan använda den i de effektmålen som vi vill. Problemet med dem är kända. De kan inte flyga i allt för dåligt väder. De har en viss begränsning i sitt väderspann och de har också en viss begränsning i vilka vindar man kan använda dem i. Så att här har vi en liten begränsning. Men allt givet helt okej för oss i den delen som vi använder den i. Nästa steg är 2.10, matrisen. Den har vi också köpt in. Den kallar vi 2 egentligen. 2A är för att vi har två olika typer. Eller två modeller i de här delarna i typen. Så typ 2A, de väger mellan 5 och 25 kilo för oss. Det är egentligen den vanligaste open-klassen då. Sen är bättre IP-klassning, lite bättre i maxvind. Lite bättre väder och lite bättre temperatur. Framförallt mycket bättre sensorer. Och det är ju här vi ser fördelarna med att använda våra maskiner i till exempel eftersök. Det som kommer nu, har kommit och som är på väg att rulla ut är ju 300. Och den för vår del ersätter ju 210 i framtiden. Den kallar vi för 2V. Den ligger mellan 5 och 25, det vill säga en typ 2. Bättre IP, bättre väder, bättre vind, bättre sensor. Säkrare maskin som vi ser det. Så här har ni egentligen polisens grundflygsystem. De vi kallar för typ 1 och 2. Typ 3 har vi ju inga. De väger alltså mer än 25 kilo. Så att vi ligger ju här någonstans mellan 0 och 25 och jobbar. Och det är också en strategi. Vi vill inte ha för tunga maskiner i urban miljö för att om de eller när de får tekniska problem och måste landa snabbt eller landa av sig själv så ska de inte orsaka allt för stor skada givet sin vikt. Det är väl ungefär så vi har tänkt oss. Så att det är ett riskmitigerande val helt enkelt.
Och några uppdragsexempel som vi sysslar med, som sagt räddningsuppdrag enligt lagen om skydd av olyckor. Försvunna personer, helt enkelt folk. Och det händer ju väldigt många sådana efterforskningar av personer. Allmänna sammankomster, offentliga tillställningar, olika polisiära insatser, brottsplatsundersökningar, skydd av blåljuspersonal. Och såklart ren information, REK, samverkan med myndigheter och allmänt stöd. Ungefär så använder vi. Och jag tänkte avsluta den här delen med en film. Jag har två filmer, vi kan se om vi hinner med båda. Det får du bestämma, Anette, som är moderator här. Så att... ja, alltså, vi ligger bra till tidsmässigt, vad jag förstår nu här. Så att, får jag flika in med en fråga här som har legat en stund bara. Det är Tony Johansson då, från brandförsvaret Södertörn. Vilka möjligheter och utmaningar ser du avseende samverkan inom blåljusfamiljen, särskilt mellan räddningstjänst och polisen i nuläget och i framtiden? Jag tänker dels på hårdvaran här som du presenterar och sen samarbetet. Mm. Hej Tony, jo då. Tack för din fråga. Jag känner att den frågan är väldigt bred och väldigt stor och väldigt djup. Jag tänker att bara ett snabbt svar är ju att jag ser ju som en, jag ser ju självklart positivt, så jag tror att det är också en framkomlig väg och kanske också den enda vägen fram, att man med den här nya tekniken omfamnar varandra mycket närmare i blåljusfamiljen. Det vill säga att jag tror att vi bör och ska i allt väsentligt titta på gemensamma plattformar, kanske på lite mer gemensamma metoder och framförallt i luftrumskoordineringshänseende, där vi som myndighetspersoner, alltså i blåljusverksamheten, har ett särskilt ansvar i vissa typer av situationer eller de gemensamma arenorna som vi möts i, till exempel större bränder, mordbrand, eftersöks, drunkningsbitar, alltså allting där vi båda, både räddningstjänstfamiljen och polisfamiljen, så att säga, har ett legitimt ansvar att agera i. Där ser jag egentligen bara fördelen att vi jobbar i nätverksdelarna, att vi till och med kanske går in i gemensamma upphandlingar, gemensamma metodbeskrivningar och olika typer av andra samverkansforum. Utmaningarna är ju, som jag ser det, dels så är det ju att det är en organisatorisk skillnad på polisen som är nationell och räddningstjänsterna som är kommunala. Det vill säga att det är ett lite spretigare styrsystem eller ledningsmandat inom räddningstjänsten. Polisen har det lättare på det sättet att det är nationellt betingat. Top-down kan man väl säga. Därmed måste vi kanske hitta en lösning. Så att kanske är det också så att vi har myndigheter, till exempel MSB, som skulle kunna glida fram och ta ett större gemensamt ansvar för samverkan och för harmonisering i vissa valda delar. Så att jag tänkte stanna där, för det blir väldigt mycket skruv i mutter. Men ambitionen och min vilja och min tro är ju att vi kommer att se ett närmare samarbete i de flesta delar av de verksamheter som tangerar där vi möts. Och jag skulle vilja säga inte minst kopplat mot luftrumssäkerhet, skydd för tredje person, kopplat mot att vi använder oss av flygverksamhet. Det är ett särskilt ansvar, det kräver en särskild organisation och det är ett mindset som man måste bejaka. Annars så kan man inte riktigt verka där. Jag hoppas det gav Tony lite svar i alla fall. Det tror jag att jag gjorde. Tack för det. Jag tänkte bara snabbt gå in på, jag tänker syfte rädda liv, som ni kommer ihåg så var det ju ett av våra syften. Och jag har två filmer där vi har använt Matris 210, för det är den vi använder oftast vid eftersök. Och det är av ett naturligt skäl. Det har inte att göra med att den flyger alltså längre tid eller så. Det har att göra med att den har en IP-klassning och den har en bättre sensor. Den har en värmekamera som fungerar riktigt bra, skulle vi vilja säga. Och
Varför jag säger det, det är ju på grund av att jag kommer från en erfarenhet från polishelikoptern som också har väldigt bra sådana här hjälpmedel på sin plattform. Och det går nästan att i vissa delar jämföra dem i sak i alla fall. Sen finns det väl andra fördelar. Ju dyrare system, desto bättre system är nog den här världens devis. Och det stämmer. Jag ska försöka visa den här filmen. Den ska vara stum. Jag hoppas att den går att visa. Mm, ser ni något? Inte än så länge. Nej. Den är igång här i alla fall, men jag vet inte om ni kan se den. Nej, vi ser den inte. Nej. Jag tänker att det är ingen panik, utan den här kan vi ju så fall lägga upp lite efteråt, så kan man ju få se den där om inte annat. Ja, vi sparar den så länge då. Den andra länken där, den var... Du har två länkar där, eller? Nej, det är samma länk. Ja, det är samma. Okay. Ja, nej, men då gör vi så här. Det här är, jag kan bara beskriva dem. Det var egentligen två filmer som beskriver. Den här andra filmen som står eftersökt person Hannes Sand, den har ni, den vet jag att den finns tillgänglig redan hos er. Så den kan alla gå in och titta på själv. Så där ser man bara exempel på hur vi använder och kan använda värmekameran i eftersök. Och jag skulle vilja säga att införseln av värmekamera som kan bäras av en UAS, det är en riktig game changer. Alltså det där vi ser all typ av bärande av sensorer som kan detektera gör ju saker och ting mycket mer effektivt. Och förhållandet mellan, i vårt fall, 9 stycken polishelikoptrar och kanske uppåt en 200-300 UAS ute i organisationen förstår jag alla betydelsen av. Alltså att kunna växla ut värmekamerakapaciteten till polisområdena att användas regionalt är ju som sagt, det är en revolution i sig eftersom vi får ju en mycket, mycket mer effektiv sökorganisation. Och som vi ser det så är ju där teknikutvecklingen kommer att ge oss väldigt mycket positivt. Alltså mer vädertåliga maskiner som kan flyga i hårdare vindar och sämre väder med bättre sensorer. När det kommer och man sen kan koppla det till någon form av artificiell intelligens som kan kanske analysera bilden mer effektivt än det mänskliga ögat kan göra. Och kanske också i en framtid mer automatiserat. Då tror jag kanske att vi ser en utveckling på UAS-fronten som vi egentligen bara kan... Vi är bara i början skulle jag vilja säga. Är det några andra typer av sensorer förutom värmekamera som ni inom polisen känner att ni har stor nytta av? Ja, alltså, det kan man ju säga och jag vet ju att de här tillverkarna släpper ju sakta men säkert. Vi har ju LIDAR, alltså olika typer av pulssensorer, alltså olika typer av aktiva hjälpmedel som kan måla av ett underlag på ett mycket bättre sätt än vad den optiska bilden. Man får inte glömma att värmekameran, om jag ska säga det, den genererar ju en bild, men det är egentligen bara en värmefunktion. Alltså den differentierar ju objektets värmepunkter och sen så presenterar det som en bild. Oftast för oss svartvitt, så vi väljer oftast white hot i den delen. Ni som jobbar med det här vet vad jag menar. Men jag menar att till exempel införandet av LIDAR skulle kunna vara en sån bra funktion faktiskt. Det är väl vad jag kommer in närmast just nu. Det kommer säkert med i framtiden, men det är väl den delen som jag kanske ser framför mig att vi kommer börja använda. Vi har inte det just nu, men vi vet och följer det noga. Gott, så blir ni snuvade på filmerna. Det var tråkigt, men de kommer säkert i annat forum på något sätt. Ja. Annars är det ju inte så svårt. Det går ju att titta på filmer på nätet om värmekameraanvändning, så ser ni ju nyttan av det. Och det ni ser på bilderna oftast ute på nätet, det är ungefär så det ser ut. Ja. Rickard, jag flikar in här bara. Vi kan se videon. Jag tror att skillnaden som är nu är att du delar enbart din PowerPoint-presentation. Ah. Så om du delar om och delar hela din skärm, då kommer vi kunna se din video. Ja, då var vi ju där igen. Ja, så om du slutar dela en gång. Jag säger vad jag hittar var den är någonstans. Ska vi säga stop sharing, ska det stå någonstans. Ja, där står stop share, just det. Och så gör du det igen, fast du delar hela din skärm. Share screen, eller? Ja.
Och då ska vi se, desktop menar du då? Ja. Då provar vi det. Då ska vi kunna se det. Ja, vad bra. Ska vi prova då? Vi testar. Då tar vi tar den vi tänkte ta den först. För den har inte visats förut vad jag vet. Vi ser om den kommer här nu då. Ser den något nu? Ja. Vad bra. Då ska jag börja om på den där. Då gör vi så. Och så kan du ta fullscreen sen när du har... Så det är ungefär vad jag kan genom. Vad jag kan... Sådär, någonting. Ja, ser jättebra ut. Ja, ni får läsa själv. Jag läser också. Man får alltså ett samtal till regionledningscentralen i Bergslagen om en äldre dement person som försvunnit. Och det här är i trakten av utanför Örebro, i trakten av Glanshammar. Det man gör är att man kallar dit en US-patrull med en matris som sektionerar i två sökområden mest troligt. Och här ser ni också var personen anträffades lite grann efter tag. Det första sökområdet var ju den här vattendraget. Det tycker vi alltid är intressant att titta på. Här ser ni ju värmekamerabilden. Det är en väldigt homogen bild. Här hade man nog sett om något kanske stack ut värmemässigt. Det vi använder oss av det är alltså white hot. Och det ser ni ju kanske. Sökområde två då, det var ju mer svårtillgängligt. Det är ju småbruten skogsmark kan man säga, med ängsdelar inblandade. Ganska svårt egentligen, kräver sin personal för att kunna tolka bilder i den här delen. Vi lägger till en liten kartbild då så ni kan se hur vi har flugit. Och det här är ju viktig information för en räddningsledare att veta var vi har varit. Som sagt, white hot har vi. Det innebär att värmesignaturen kommer att presenteras vit som varm och svart som kall. Och däremellan så blir det en gråskala. Här ser ni ju lite grann värmesignaturerna. Det är inte helt lätt ibland att veta om det är vad det är man ser helt enkelt. Det kan vara allt från myrstackar. Men det finns en här som piloten reagerade på. Och jag är säker på att många av er hittar den ganska tydligt. En signatur som stack ut och det var ju den som vi ser där. Här kan man då börja undra vad det är för någonting. Det kan ju vara ett djur, allt givet. Så man stannar ju såklart. Det man inte kan direkt avfärda eller kontrollera måste man ju helt enkelt gå in på. Och här använder vi den digitala zoomen. Den är ju bra, men den ger ju inte en bättre bild. Den ger ju bara det är bara en inzoomning kan man säga av den befintliga kapaciteten. Så att den blir lite otydlig. Och här ser vi ju gärna en teknikförbättring. Det vi märker här är att vi kan inte avfärda den. Så att man skickar koordinaterna till en hundpatrull som vi vet finns i närheten. Sen inträffar det som alltid inträffar, att bensinen tar slut, vill jag säga. Men batteriet måste laddas. Så vi vänder tillbaka, hämtar nya batterier och går tillbaka till positionen. Det tar ju inte många minuter, det är inte så långt. Vi pratar om 3, 4, 500 meters flygning bara. Vad man gör då är att man går ner lite närmare. Man ser ju tydligt att det här är en person som sitter ner. Man sätter på blixtljusen på USN och hundpatrullen har egentligen bara att följa blixtljusen. Så kommer man ju rätt. Och det är ett ganska vanligt operationssätt, har vi märkt. Det gör helikoptern och det gör USA-erna. Och här kommer vovven fram och noterar att det var en person där. Nu får man ju tänka på att det är mörkt där. Och det ni ser nu det är ju den här MSX-funktionen där man också blandar in videodelen i värmekamerabilden. Så att man, det är, som ni ser, som maskar. Det är inte maskar, det är ljus helt enkelt från ficklamporna. I det här fallet gick det väldigt bra, i vissa fall går det sämre, men vi är glada för de gånger vi lyckas rädda personer och hitta dem vid liv. Vi tar alltid fram ambulans och gör en check och sen bör man packa ihop. Och det här är väl egentligen det som vi ser är framgångsdelen, det vill säga man börjar snabbt och det var det jag pratade om innan. Nu har vi istället för 9 helikoptrar som det ibland är konkurrens om. Många som försvinner samtidigt. Det kan vara dåligt väder, massor med mera.
Så även om den i sak har en mer effektiv och högupplöst värmekamera, så är den vinnande konceptet för oss att det finns värmekameror tillgängliga på regional nivå. Det vinner vi med UAS. Så en tillgång till en UAS med rätt utrustning, med personal med stor vana och rätt utbildning och en metod som möjliggör att man vet vad man gör helt enkelt, blir ju ett väldigt bra komplement till den övriga sökorganisationen. Så det här tycker jag är ett ganska bra exempel på en lyckad operation helt enkelt. Verkligen. Vi har en fråga från Mattias här som undrar vem som tar beslut om insats med drönare vid polisiär verksamhet. Nu kan man säga det att om vi pratar om eftersök, så är det ju räddningsledaren. Man kan säga att det som styr vem som tar beslut, det styrs ju av vår arbetsordning inom polismyndigheten, och det finns tre beslutsnivåer, det är chefsnivå och alla. Så det finns alltid en behörig chef som tar ett beslut kopplat mot hur man får lov att använda den här metoden, kopplat mot kamerabevakningslagar och så vidare. I ett eftersök så är det räddningsledaren som tar beslut. I ett vanligt polisiärt ärende som är akut, så kan vakthavande befäl på RLC ta beslut. Är det en kommendering, så är det en kommenderingschef. Och sen kan det vara ett polisområdeschef eller en sektionschef inom vår organisation. Så det är alltid en behörig beslutsfattare i arbetsordningen som beslutar om flygningen i ett ärende. Träningar, det tar piloterna själva kopplat mot ett generellt beslut att de ska träna helt enkelt. Har vi tid för en film till? Annette, vad säger du? Ja, klockan är kvart över nu, så att vi har ju 15 minuter på oss, och vi har en hel del frågor i chatten, så att hur lång är filmen? Jag tror den är 2 minuter. Ja, men då hinner vi, tycker jag. Då kör vi den. Den är lite grann en kopia på den andra filmen, fast det här är uppe i Härnösand. Och ingressen till det här var ju att en person har försvunnit. Det finns en sjukdomsbild inblandad, och man får det egentligen, man hittar bilen på en plats. Det händer inte så mycket. Här kommer den. Det var också sent på kvällen. Personen har varit försvunnen sen tidig förmiddag eller mitt på dagen. Och man använder Matris 210 med XT30 värmekameran. Det här ser ni först när man filmar hundföraren ute i mark med ficklampa och en dagljuskamera. Det är svårt att se, så kan man säga. Därefter kommer man till den här utgångspunkten för UAS. Det var där man anträffade bilen. Och vad man gör är att man sektionerar upp och man börjar titta på de här olika sökområdena. Här ser ni samma hundförare men kopplat mot vår värmekamera. Så ser vi ganska tydligt både hunden och hundföraren, så att säga. Det man måste ha koll på, det är ju att djur ger väldigt mycket värme. Det här är några kaniner som är ute och skuttar faktiskt. Svårt att säga, men det är det. Det här är rådjur, och det man kan titta på den här bilden, det är ju att värmekameran är så pass effektiv så att den till och med, här har ju djuret rest här upp och börjat gå från platsen, och då blir det värme kvar i marken. Och det har förvillat många polisiära helikopterbesättningar vad det är för någonting som finns varmt i marken utan något spår. Men det är djur som har legat, annars ser man djuren så. Här ser ni sektioneringen man gjort, 4 områden man ska söka igenom. Och här hittar ju USN personen liggande. Som sagt, personen har varit försvunnen sedan 12:01 på dagen. Det här är 22:23 på kvällen. Det är fortfarande värme kvar, så att vi hoppas ju på det bästa. Och det visar sig också att den här personen var också vid liv och fick vård helt enkelt. Man skickar som vanligt dit patruller. Och det blir ju som oftast är en hundpatrull som används i samarbete med UAS. Hunden letar lite, mycket snår där. Men till slut så verkar det som att de har hittat personen i alla fall. Och ni ser ju tydligt på polispersonalen som är ganska varma och svettiga säkert efter terrängjoggen, att här har man hittat den personen. Finns det någon statistik på hur många personer man har hittat med såna här eftersök
när det rör. Ja, det gör det ju såklart. Vi för ju, alltså om man tittar på US-systemet så för vi ju egentligen bara statistik på det vi gör. Men och den är inte sammanställd än. Men jag skulle vilja säga att vi sedan på det här året så kanske vi är uppe i en kanske mellan 5 och 10 personer som vi har hittat med USN. Sen har vi ju hittat folk i sökområden när USN har varit med. Och det är också en vinst, alltså att kunna gå med USN på ett område och slippa kanske gå med skallgång gör att man kan ha mer folk till andra områden där USN kanske inte kan göra så mycket nytta. Så att det blir också en optimering av sökresursen. Och vi ser det ju inte från polisen att någon vann eller någon förlorade i träffen, utan vi ser det som en gemensam vinst att vi tillsammans har hittat. Sen vet vi av naturlighet så är det ju svårt att veta. Nålen i höstacken finns ju där, va? Och det är ju lite grann en optimerad resurs som har ett bra sökområde, en bra strategi och en bra metod att hitta den här personen om den ens finns i området. Det är min slutsats. Mm. Har du flera slides i din PowerPoint där, ja, eller var det sista? För då Jag har flera slides, men jag tänker att jag kör nu lite frågor nu faktiskt. Och sen, det här är ju lite extra material. Ser ni det nu på skärmen eller? Ja, vi ser din PowerPoint nu, startsidan där. Ja. Men jag tänker att frågan kanske är viktigare i det här läget än att gå igenom lagstiftningen. Så att... Jag tror det. Och vi kommer inte hinna besvara alla frågor. Så att ni som har ställt frågor och inte får svar nu här live kommer att kunna se frågorna i efterhand. Vi sammanställer det här och skickar det till Rickard, så att han i mån av tid får gå igenom frågorna och besvara dem. Och sen kommer det finnas att se i efterhand. Men jag ska plocka några här. Och nu blir det högt och lågt här, Rickard. Så du får... Det är Dan som undrar då hur det ser ut för just polisen när det gäller flygning inomhus i komplexa byggnader med risk för att tappa signalen till drönaren. Ja, alltså... Först och främst kan man säga att det är ju någonting som inte regleras av Transportstyrelsens regler för flygning i luftrummet, utan då är det ju något annat. Och det är klart att polisen flyger inomhus, och jag skulle ljuga och säga, om jag säger att vi inte möter samma problem som alla andra gör som flyger inomhus och jobbar på lösningar. Men lite grann med respekt för våra metoder så kommer jag inte gå in på exakt hur vi agerar, utan jag kan bara bekräfta det som alla redan har förstått, att det finns en möjlighet att flyga inomhus och vi ser en vinst i att göra det, så gör vi det givetvis. Hoppas att det räcker. Mm. Finns det några risker med att DJI är ett kinesiskt företag? Det gör det säkert. Det finns säkert många risker med alla företag. Och utifrån vår säkerhetsanalys så är det kända risker, är hanterbara risker, och det gäller nu generellt inom flygverksamheten. Vi har våra säkerhetssystem kopplade mot IT-säkerhet. Det är så konstruerat så att vi menar att vi kan möta alla former av intrång eller försök till intrång i polisens system. Och vi har idag inte hittat några sådana risker kopplat mot användande av till exempel DJI eller några andra system som kan tänkas användas nu eller i framtiden. Så att vi är väl medvetna om diskussionen, vi följer den med intresse, och vi menar att vår säkerhetsanalys gör att den typen av uppdrag som vi använder våra röster i är oproblematiskt kopplat till den diskussionen. Mm. Tack. Och så kommer nästa här då. Enligt de nya reglerna så ska operatörs-ID synas elektroniskt. Mm. Hur ser polismyndigheten på risken för kapning och kriminellt utnyttjande av annans kompetens? Ja, vi ser ju en risk för det. Vi har inte medvetet djupanalyserat just den exakta frågan. Jag är lite frågan till vad man menar med kapning. Så tillvida om man menar att man ska kapa signalen för att manövrera maskin till exempel, spoofing. Jag tror att det är det som personen menar. Ja, så
Jag ska väl erkänna att jag är inte någon expert på elektroniska överfall och sådana kapningsdelar. Men det är väldigt sällan man hör talas om problemet. Jag tror att det är mer, man pratar mer om det än vi ser att det händer i verkligheten. Mig vetligt har det aldrig hänt att man har lyckats göra det och ta över. Och framförallt inte i den civila sfären skulle jag säga det. Man pratar om militära applikationer och sånt, och då är vi en liga som jag inte är byxad att besvara i. Men i den civila världen, om man säger så, om man tittar på media och allmän kunskap, så har jag inte hört talas om att det är ett problem. Men det är klart att vi tittar på det, och skulle det dyka upp som problem så måste vi hantera det där och då. Men just nu så har jag egentligen inget bra svar. Mm. Kan polisen begära in filmat material från drönare som räddningstjänsterna har i sitt utredningssyfte? Om man till exempel filmar via en skadeplats, undrar Magnus. Ja, alltså, polisen kan alltid begära in och omhänderta och beslagta material som vi behöver använda i brottsutredningar. Och där är ju svaret ja. Då ska vi se här. Använder ni UAS i eftersök i stadsmiljö, till exempel i industriområden? Ja, så när det gäller eftersök så måste jag ju säga ja på den frågan. Vi använder ju de metoder som finns tillgängliga som vi tycker kan vara effektiva i stunden. Att använda en värmekamera i stadsmiljö kräver, förutom det flygtekniska och luftrumsflygsäkerhetsmässiga avgörandet, också en speciell kompetens, eftersom det är ganska svårt. Det finns väldigt mycket värmekällor som avgör allt från eltrådar till värmeskåp till bilar och människor i oändlighet. Så att det är lite grann, ibland är det inte riktigt mödan värt så att säga. Det finns bättre sätt att söka efter folk i urban miljö, skulle jag vilja säga, än att använda värmekamera. Jag tror vi får börja runda av där nu, Rickard. Mm. Och stort tack för en intressant föreläsning. Nu har vi fått lite mera kött på benen när det gäller hur ni på Polismyndigheten jobbar med drönare. Ja. Vi har fortfarande massa frågor kvar i chatten, men det får vi ta i efterhand här helt enkelt. Det gör vi. Jag tänkte bara, nu ska jag inte visa alla de här bilderna, det lovar jag. Jag ska bara precis gå igenom så att ni bara säger att det här var jättemycket brott som man kan göra sig skyldig till. Ni läser fram till så kan vi bistå med den här. Men jag vill bara säga så här. Tack för uppmärksamheten. Flyg säkert. God jul och gott nytt år från Polismyndigheten. Ja, tack detsamma till dig, Rickard.